Det är ett svagt prov. Nej. På avsnitt 3. Visst är det avsnitt 3? Jag vet väl inte vad det är på avsnitt. Nej. Jag hade det kort. Hello everyone. Hello. Ska vi köra på internationell publik? Ja, nej. Nej, snyggt. Hello. Snyggt. Hello. Hello. Hello everybody, how are you today? How are you? Det känns som att vi kollar på Eurovision och sen Tempon, gato, gracia. Nej. Det här blev det sämsta någonsin. Ja, vi stänger av, tror jag. Vad kär är ni, mina barn? Vad tror jag att du kan ha? Gud, det är ett kär. Ska vi göra nu? Spoila inte för mycket, för det här kommer kidsen se innan serien ute. Men har du ens läst den här scenen, Tora? Nej. Jag kan bita av huvudet så här. Stopp! Jag måste få filma. Stopp! Va? Jag måste filma. Du är så sjukt dum. Men inte ha båda där uppe. Kan du inte hinta den här avsnittet, vad som händer? I det här avsnittet så kommer du, William, att vilja försöka få tag på någonting som du inte får tag på, fast du frågat efter det. Och jag till drastiska åtgärder. Ha det så bra! Ha det jättebra! Hej då! Vi kollar på lilla sportspegeln. Det känns som att vi är dem. Så när man ska pricka med bollarna i hålen, det känns precis som det. Vadå? Jaha. Ja. Oj då. Det känns inte bra. Men... Det är väl skönt. Det ser ut som att jag tog på. Hej då!